djur. Ett ständigt bakande och korvstoppande. Ett putsande och fejande. Och ett paketerande och rumsterande. Men värst av allt var det ett vansinnigt uppsving i affärsverksamheten. Vilket gjorde de rika knösarna till affärsmän ännu rikare. Och de fattiga satarna till kunder ännu fattigare. Ja, men hur mycket kostar det nu då? Ta från det rika och ge åt det fattiga. Att ta från det rika och ge åt det fattiga. Till varje paket och till
tittade samtidigt i boken. Alla vars inkomst var som var högre än medelinkomsten skulle han lägga i en speciell säck. Studerande. Sjukbiträde. Svarvare. Direktör. Att ta från de rika och ge åt de fattiga. Bankir. Tygo Jonsson. Även ett paket som var adresserat till hans egen far ifrån faste Märta la han ned i den speciella säcken. I utövningen av ideell verksamhet får man inte skona ens sina egna, resonerade Carl Bertil. Ingen mannamån. Nej, det ska vara lika för alla. Arbete ger en inre tillfredsställelse och är den grund varpå samhället vilar. Synnerligen god jul önskar dig, min välåttade son. God jul, far. Kan inte vi klä granen? Jo, men det är klart att vi kan. Kom, Bertil. Ja. Thank you.
gärningar skänker gärningsmannen. Ja, hallå. Ja, men se, god dag, faste Märta. Förlåt? Nej. Faste Märta, hon talar lite fort. En vadå? En handmålad porslinstallrik. Nej, jag är ledsen. Ja. Ja, nej, hon får göra det då. Ja, jag gör. Gå fort. Hallå? Tyko. Fast när Märta ringde och sa att hon har skickat oss en handmålad porslinstallrik. Här har stått den lite på fram. Tyst nu för fan! Jag ser på TV! Men Tyko! Hon slänger luren i örat på mig! Hon skulle ringa generaldirektören för Postverket. Och stackars man! Det här kollar också på TV! Tyst! Kära honom! Men hur kan den ha kommit bort? Karl-Bertil, kan du förstå det? Du som jobbar för Postverket. Jag tror jag gav den till en fattig. Vad sa du att du gjorde, sa du? Jag gav fastighetsporslinstallrik till en fattig. Men är du inte klok, pojke? Jag har tagit massor med paket från rika människor och givit dem åt fattiga människor. Men va? I och för sig så sa ju du att du inte ville ha fastighetstallrik. Ja, sa och sa. Det var ju min tallrik. Vem har du snott från mer? Och så fabriker din taxeringsbok. Fattar du vad du har gjort? Du vet, du kan åka i fängelse för det här. Jag är beredd att ta min straffbar, för jag sprider lite glädje åt detta olyckliga människor som inte äger något varuhus. Ja, imorgon är det du som hänger med mig och ber om ursäkt. Marsch i säng! Men ni är så rika och lyckliga även utan det där paketet, så jag såg till att sprida lite julglädje i samhällets bottenskikt. Det var det finaste jag har hört, så jag konfirmerar mig. Förlåt, Viko. Ja, tack. Och det måste vara någon bra presentstala på bordens fästning som har ringt upp frågan igår. Jag hoppas den var vacker, för du sa att den var. Ja, det brukar vi säga när de ringer. Vi kan ju fan inte hålla koll på alla dumheter massa galningar och släkter skickar hit. Tack, Tosse. För du gjorde så vi slapp bordens fästning. Tack. Tack. God jul. God jul. Ja, men fin son ni har.